3304 eller 5303. Ser ni figuren där? Varje växt eller djurart har ett speciellt antal kromosomer. Diagrammet ovan visar antalet hos några olika arter. Hur många kromosomer har en människa? Så kan vi, om det här är 10, så har vi, där är, här är det va? 46 är det ju. Så A är det 46 stycken. B, hoppas jag att det är sant. Jo, det är väl 46, ja. 13 par är det ju. Kan en växt ha flera kromosomer än ett djur? Växt, kol och mygga, ja, det är sant. Därför att kol har, är en växt som har mer kromosomer än mygga. Och mygga är fortfarande djur. Insekter är det, men det är djur. Så se, har en människa 3 gånger så många kromosomer som ett kolhuvud? Och då har vi, hur många kromosomer har de då? Det är 18. 14, så 46. Nej, svaret är nej. Nej. Därför om vi dividerar 46 med 18, det är inte 3.